Ja, nu säger jag god morgon till Gunvor Persson från Älvkarleby. God morgon. Ja, väl vacker musik, va? Ja, jättefint. Ja, härligt. Och du, det här är väl en hyfsat bra dag i livet, va? Bland den bästa, det är bra. Kan jag säga. Underbar dag att bli miljonär. Ja, verkligen. Ja. Du kom ner till Stockholm igår, va? Ja. Ja, han gick ut och se omkring och sådär. Vi var ute en liten promenad. Mm. Fick en jättegod middag. Bra. Så att, ja, härlig kväll. Ja, vi vill omhulla så mycket det går. Och nu vill vi att du vinner mycket pengar också. Ja, absolut. Ja, det vill väl familjen med. I Idre också, va? Ja. Ja, ska vi vinka till dem? Hej, hej. Barn, barn, barn. Hej, hej. Då kör vi. Jag håller mina tummar. Ja, tack. Och du kan inte hålla dina tummar. Nej. Börjar du med år eller med summa? Jag börjar med år. Då kör vi, tycker jag, Gunvor. Ja. Det är alltid lika spännande. Ja. Ja, då börjar jag. Det såg ju bra ut. Ja, men du, det var ingen dålig start där. Du, vi har ju Victoria Skoglund med oss och jag vet att du är då och då som trädgårdsmästare. Du älskar ditt växthus själv. Ja, jag älskar min trädgård och mitt växthus. Ja. Jag pysslar där, gillar att gräva i jorden. Ja, kan köpa ett sånt där 200 meter långt växthus snart kanske. Jaha, nej, det hinner jag inte. Nej, okej. Okay. Nu ska vi se. 15, 15. Ja, det avgörs på sista. Ja, det avgörs på sista. Kom igen nu då! Ja. Nu. Så där, ja, 3 på 10. Ja. Minst 1,2 miljoner. Ja. Det kan liksom bli bra mycket mer än så. Ja, sitt kvar, andas in och ut. Så ska vi ta en liten paus. Men när vi kommer tillbaka så får vi veta exakt hur rik Gunvor blir. Om 3 dagar så går Gunvor Persson i pension. Kan det bli bättre pensionsförsäkring att komma till Nyhetsmorgon för att skapa lite? Knappast, va? Nej, det kan inte bli bättre. Och det är inget skämt, inget aprilskämt, nej. Eller hur? Nej. Du, vi vet att du har pengar i 10 år, åtminstone. Ja. Då är du 74. Mm. Mm. Så att vi vill ju att det ska bli mycket pengar. Absolut. Under de där 10 åren. Ja. Så då tar vi akt 2, tycker jag, nu. Ja. Ja. Vad har du tänkt på under reklamen här, då? Ja, jag har tänkt att det ska bli rejält med pengar. Ja, ja, men det vill vi ju. Vi vill ju. Det vill ju de där postkarlarna också. De tittar på det här. Ja, vi vänder dem nu får så. De så hålla... Nu får du sällskap på dem också. Nu får de hålla tassarna. Ja, håll i äggen, höll jag på att säga. Då kör vi. 15 000. Vi vet att du har minst 1,2 miljoner då också. Kom igen nu då. Mm. Du har längtat efter den här dagen. Åh, jag har längtat. 1,5 månad. 2 på 15 har vi i alla fall. Ja. 2 på 30. Kom igen nu då. Nu. 2 på 100. 2 på 10. Det är den där sista. Alltså. Nu. Kom igen nu då. Håll oss på. Ja, titta där. Ja! Ja. 15 000 i 10 år. Nu ska vi se min fusklapp. Det blir 1,8 miljoner. Oh, ja, här får du en kram. Ja. Tack. Vad härligt, va? Vilken pensionsförsäkring. Ja. Ja. Vad ska du, har du några andra drömmar om förutom att leva extra gott som pensionär då? Ja, någon resa blir det ju. Ja. Självklart. Ja. Och sen naturligtvis tänker jag på våra barn också. Ja. Som är Idre för tillfället som nu, Idre, eller hur? Ja. Ja, du får hälsa till dem en gång tack. Till, tycker jag. Ja. Kul att du kom hit. Stort grattis. Tack så mycket.